Sådär. Avgör om funktionen har ett största eller minsta värde och bestäm värdet. Jag ser här att jag har en negativ X2 term. Så negativ X2 term ger att funktionen har en maximipunkt. Sådär. Och så löser jag den här ekvationen. Minus 5x i kvadrat plus 20x minus 10 är lika med noll. Nu kan jag göra någonting som jag inte brukar göra så ofta. Jag dividerar samtliga termer här med minus 5. Jag brukar först flytta över allt på den sidan och göra om alla tecken och sedan dela med 5. Men vi kan köra alltihop på en gång. Så Jag dividerar samtliga termer då med minus 5. Så får jag x i kvadrat där. Så får jag minus 4x där. Minus 10 genom minus 5 det blir plus 2. Lika med 0. Och så pekar formen, Halva den det blir 2. Plus minus 2 i kvadrat det är 4 minus 2. Där har jag symmetrilinjen. Så sätter jag in symmetrilinjen då i funktionen y är lika med minus 2 i kvadrat det är 4 så 5 gånger 4 det är 20 plus 20 gånger 2 det blir 40 minus 10 minus 30 plus 40 det är 10 så svar funktionen. 1 gånger ett största värde som är 10.